Hej och välkomna till Hanans Kings webb-tv. Idag hälsar vi Mattias Israelsson välkommen till webb-tv och till Hanans Kings som förening. Hej Mattias. Hej, tack så mycket. Vem är Mattias? Ja, jag är född och uppvuxen strax utanför Göteborg i Kungälv. Och sen har varit en liten tur i USA det senaste och nu är jag Kungsbacka. Vilken ålder har du? Jag är född 94, 25 år gammal. Det har varit några duster mot Hanans Kings genom åren då, i och med att det är Kungälv. Det är ju samma pojklagsserie och sådär. Hur känns det att vara i den här föreningen nu? Ja, men det känns väldigt bra faktiskt. Det är klart man har varit nere här mycket i hallen med Sandberglägret, målvaktsskolan, och varit på många år. Så det känns ändå lite hemma här faktiskt. Sandberg sa du, du är målvaktstränaren hos er, i A-laget och även i föreningen här. Vad har du att säga? Hur länge har du känt Sandberg och hur länge har du jobbat med han? Jag har ju känt Sandberg sedan första lägret han hade i princip. Då var man ju 10-11 år någonting. Och sen så har vi hållit kontakten en hel del. Vart i USA? Berätta lite om din resa fram till dagens datum. Ja, jag spelade i juniorverksamheten i Frölunda. Och sen blev det ett litet sexårigt äventyr i USA. Där jag blandade juniorhockey och college-tid. Mycket hockey men också mycket studier de senaste åren också. Och nu Division 1 Hanas, vad har du att säga om framtiden här i Hanas? Och för egen del, vad har du för förväntningar på dig och på laget? Först och främst ska det bli väldigt kul att spela svensk hockey igen. Vi har väldigt många nya killar, ungt lag, väldigt sugen på att se vad vi kan göra. Jag tror vi kommer växa under säsongen och bli bättre och bättre som det går. Personligen så vill jag vara med och bidra och vara en målvakt som kan stjäla lite matcher åt oss. Om vi går in på dig som spelare, vad är det för typ av spelartyp? Målvakter idag, ganska långa, men du är någonstans 1,80. Hur spelar du i målet? Jag är ganska mycket hybridmålvakt, reagerar på de flesta puckarna, står rätt bra. Kanske inte blockar lika mycket som någon större målvakt gör eftersom det täcker lika bra. Tycker om att spela med klubban väldigt mycket. Jämför detta mot senaste åren i USA så är ju rinken lite större nu. Hur kommer det? Har du känt det i början att det varit lite problem att ställa om eller var det enkelt? Men det har varit lite småsvårt att ställa om. Det har varit i större rinkar, annan typ av försvarsspel. Och det är främst det som man inte riktigt är van med. Lite mer öppna målchanser i svensk hockey än vad det är i USA. Det är ju mer avslut från olika vinklar i USA. Är det någonting som är det lättare att läsa svensk hockey på det sättet? Att du skjuter kanske inte utifrån sargerna medan skotten i USA kanske kommer därifrån. Är det något som du har plockat med dig eller vad har du att säga om det? Nej, men det blir ju mest så att det är lättare att vara inne i matchen för man får mycket mer skott oftast i USA. Jag vet inte om man kollar på skottstatistik, känns det att man skjuter mer i USA. På det sättet är det ju väldigt roligt att spela i amerikansk och kanadensisk hockey. Så det är den största skillnaden, att man kanske blir lite dåligt tålamod ibland i svensk hockey. Vad föredrar du då, stor eller liten ring? Nej, jag har inte så stor smak där faktiskt. Det spelar inte så stor roll. Framåt en vecka så är ni morgon borta och sen hemmapremiär här mot Halmstad Hammers. Där det är alla barn med röda jackor som kommer hit får fria popcorn och det är fri entré och vi slår på stort helt enkelt. Men vad har du att säga här om premiären om en vecka morgon borta? Men jag tror alla kommer vara grymt laddade. Träningsmatcher är som de är lite lätt avslagna för det är inte något som står på spel så att säga. Så jag tror det kommer vara ett grymt laddat gäng. Vi har ju ganska bred trupp så att man slåss ju och får komma med i matchtruppen först och främst. Och sen tror jag vi kommer göra en jättebra match. Kul att ha det här Mattias och hoppas alla kommer ner och följer Mattias med sina lagkamrater här från nästa onsdag mot Halmstad Hammers hemma så kommer det bli en rolig höst och vår här framåt. Det tror jag med. Tack!